Jag plåtade nog i ungefär 7-8 år när jag fick en svacka helt enkelt i mitt fotograferande. Jag kände att det var inget kul längre. Jag gjorde det inte för att jag tyckte om det, utan jag gjorde det för andra. Jag försökte passa in i en stil som jag inte riktigt kände mig hemma i. Så jag bestämde mig för att lägga av helt. Jag sålde min utrustning, jag sa upp min studio och tänkte att nej, nu är det nog. Men så ringde en vän till mig, en gammal kompis till mig, upp och frågade om jag kunde tänka mig att ta porträtt på honom och hans skäggiga kompisar. Och då tog jag det som ett sista uppdrag. Och någonstans där så hittade jag in i min egen stil. De här bilderna blev väldigt dramatiska och väldigt, väldigt skuggiga. Och där kände jag att wow, det här är ju min grej. Mitt namn är Jessica Wikström och jag bor i Stockholm och jobbar som porträttfotograf. När jag jobbar med ljussättning så vill jag hålla det simpelt. Ofta så har jag bara en ljuskälla som gör allt jobb och försöker få modellen att bada i ljus. Det är verkligen grejen, att omsluta min modell med ljus. Men kontrasten mellan högdagrar och skuggor är väldigt, väldigt viktig i mina bilder. Det får aldrig bli platt liksom, utan jag vill att modellen ska bli skulpterad i ljuset och i skuggorna. Skuggorna jobbar för mig, inte emot mig. Till just den här fotograferingen så har jag använt en Profoto B1X. Just för att jag älskar kvaliteten på ljuset. Den har någonting speciellt över sig. Och den är otroligt enkel att arbeta med. Man slår igång den och sen så är det bara att köra. Aeromoten är väldigt stabil och du har ju allting på baksidan. Så du ser exakt vad du gör. Du kan ställa in blixten ifrån själva remoten. Du behöver aldrig kolla på baksidan av blixten. Jag behöver kunna lita på att min utrustning levererar varje gång. Och därför känner jag mig trygg i den här blixten. Om jag skulle beskriva känslan ifrån bilderna vi tog idag så handlar det väldigt mycket om dels mode men också om honom som person. Att lyfta fram honom och hans drag egentligen. Och då kunna visa honom kanske lite sårbar men också som en stark individ. Känslan i GFX-kameran är att den är väldigt enkel. Den känns nästan bekant redan från start att använda. Det var ingen svår inlärningskurva innan man var igång och plåtade med den. Utan den var väldigt smidig. Huset är väldigt lätt också, vilket är viktigt för mig. Första gången jag såg bilderna bak på kameran så kände jag väl att det kanske inte riktigt var det jag hade hoppats på. Men när jag väl laddade in dem i datorn och såg så var de ju fantastiska. De hade ju det här klassiska mellanformatskänslan till dem. Och detaljerna är helt magiska. Detaljerna kan man nästan ta på i bildfilerna. De är så skarpa. Och färgerna är väldigt, väldigt rika också. Och det blir en väldigt snygg övergång mellan högdagrar och skuggor i bildfilerna. Du har en väldigt bra dynamisk omfång. GFXen ger mig helt klart ett utrymme att faktiskt röra mig i studion. Att kunna vara lite mer mobil i studion och våga ta upp mellanformat igen. Jag vet inte vad det är med skägget just som har blivit en grej, men det blir så bra på bild. Jag tror det är de hårda kontrasterna i min stil som funkar så bra med skägg. Det behöver inte vara pretty, utan det är hårt, det är dramatiskt och det är kraftfullt. Framtidsplaner för mitt fotograferande är ju att utveckla det ännu mer, att verkligen satsa på porträttfotografering, och det är vackra bilder till vanliga människor jag vill leverera. Alla är en supermodell, så är det bara.